Krista, du gläder rika sköna. Jag hälsar dig, finaste land på jord. Din sol i himmel, dina Kommer här mot ståplats, nu kör vi! Polisrazzia! Polisrazzia! Upp med händerna! Kom igen då alla! Nu hjälper vi dem att vända där! Alla, kom igen! Upp med händerna! Kom igen nu! Alla! Hela ståplats! Kom igen nu!